Hej allihopa! Stefan Trumstedt här. Sverige ligger i framkant när det gäller gäddfiske. Jag vågar påstå att när det gäller Sverige och Finland så är vi bäst i världen på gäddfiske. Det finns så många och det är sån bredd på våran sport. Under 2 dagar nu så kommer vi fiska gädda i Vänern. Vikar, skär, undervattensgrynner, testa olika tekniker, jerkbait, gummi. Och med oss har vi ett gäng ungdomar, entusiastiska ungdomar som kommer vara med. Själv så har jag bedrivit gäddfiske och varit passionerad gäddfiskare i 37 år. Jag har varit med från start. Allt ifrån Östersjöns storgäddor och sett hur den här utvecklingen på våran sport har vuxit. Det är ruggigt, ruggigt kul. Låt mig presentera CVC Fishing Team Junior. Vi kommer in i första viken och det viktiga att tänka på här är att det kommer komma ett gräsflak utanför vassen här framme. Så försök om ni behöver det att hålla upp spötoppen lite så att ni fiskar precis ovanför gräset där gäddorna står och väntar på att kliva in för lek. Blåsa. Jämligt. Andreas, ja? Jag missar fisk här alldeles bakom nu. Ja. Dankar, är det okej? Ja. Bra. Snyggt, man. Var det på den du bytte till? Ja. Cool. Trenberget tog en stor fisk på. Snälla, ta den nu, Max. Vi behöver få upp en i båten. Vilken var din första tionde? Snyggt, Max. Är du kvar? Ja, då. Är den stor eller? Ja, det är inte det största. Snyggt, äntligen. Men det är fisk. Yay! Och den är snygg. Ja, nu har vi tagit en första gäddan för dagen i den här båten i alla fall. På en Buster Jerk. Ja, det är ändå första fisken för dagen i alla fall. Ja, snyggt, Max. Tackar. Bra krokat har du gjort i alla fall. Men den var söt. Ja. jag trodde att det var en stor fisk, sjö. Ja. Det finns alla sorter. Även en liten fisk kan se stor ut på en kamera. Den tog på en Booster Swim ifär en sucker punch. Alltså det går så fin gång på den. Sida sida, bara veva helt vanligt. 5,6 grader och gräsligt för vattnet.
bra vind. Alltså detta är alltid plus. Alltid plus här nu. Jag har inte plus. Vi skulle byta från en vik vi hittar med jättemycket gräs och gå in till en annan vik här. Och så har grabbarna frågat lite hur jag gör när jag fiskar djupt fiske. Så jag tänkte att vi har ett spot på vägen till nästa vik som vi bara kan prova lite. Just här har vi bara 4 meter för vi är uppe på toppen nu. Men runt omkring oss här är det nästan 30 meter djupt överallt. Och sen precis när vi gled in här så bara duck på en giant pigshead i Ice Spotted Bullet. Vi tar och tittar på den. Den var väldigt tjock och så. Varför står den just här och inte in i vikarna? Jag tror att det är så att mycket av den pelagiska fisken är på väg in till vikarna för att leka. Men så står de kvar här ute inne i det sista och äter betesfisk. För på de här djupa kanterna så går det ganska mycket nors och annat för dem att äta. Nej, jag har tagit en 111, 104 och lite sånt. Han är lite nackad, så att han är ju liksom inkörd den här grabben. Är du med? Då ska vi se Nils Arnlöf, eller? Och Max Persson. Mm. 10 respektive 12. Ja. Ja. Fisk. Ja, fisk! Åh, snyggt! Filma, nu kör vi. Fight hard, man! Oj. Den är inte jätteliten. Nej, jag ser det. Coolt! Typ andra kastet. Nej, första. Första? Första kastet. Efter lunch. Fajta, fajta. Ja, men det är lysande, Max. Pressa. Skulle pressa, säga. Pressa, pressa, pressa. Ingen slack. Pressa. Det är en björn. Håll emot nu bara. Den är jättefin. Nej! Fan! Ja. På den där. Vet du vad, Max? Det är okej. Okay. Det kommer flera. Ja, vi tar en till. Vi tar en till. Vi tar en till. Hört du lite spak nu? Lite grann. Ja, men det är lugnt. Nu tar vi dem, Max. Ja. Det kommer bli bra. Ja. Så, välkomna till andra halvan utav eftermiddagen, eller dagen. Adam heter jag. Jobbar för Catch with Care. Med mig har jag Max Persson och Nils Arnlöf. 12, 10. Men de har nästan mer gäddeerfarenhet än mig. Spännande. Vi får se hur det här går. Häng med. Jag är helt pumped up. Vi ska drifta stora stenflak. Pelagiska stenflak. Så vi har grund som attan inåt här. Och grabbarna kommer då skicka in sina beten i längs med branten. Det var så häftigt alltså. Och så himla coolt. Ja, vi började ju förmiddagen med att jag hade med mig Nils pappa Johan i båten. Och vi rappade upp ett par stycken i en vik. Ett par lekfiskar med en stadig hona runt 8 kilo på topp då. Lite över metern. Så det var riktigt roligt. Så nu går vi ut för de riktigt bigga, eller hur, på grinnorna. Vi gör så här, vi ska sätta... Går det bra att stå så där, killar? Ja. Ja, ni får se till annars. Jag kan göra så här till och med, så att det är lite lättare för oss. Jag vrider runt så jag nosen utåt. Okej. Okay. Så när ni har vevat upp så kan ni bara chilla lite. Så vrider jag runt. För då kommer vi ta vågorna lite bättre, då kommer ni stå lite bättre också. Okej. Okay. Fan, Max, det var jäkligt kul, första kastet. Mm. Den här glödheten där, eller hur? Mm. Den är sjukt bra, det är den. Fina färger på den, väldigt naturell. Och vi har ju bevisat nu att den är bra, första kastet. Ja, så vi ser hur det går. This time.
Jo då, gör det. Ta en 111. Oh. Så slår du seger precis. Här har jag faktiskt fått en 111. Då finns möjligheterna. Hur länge sedan var det? Typ 2019 på Predator. Hur länge sedan? Kanske den är 120 nu. Stor fisk, stor fisk. Yes! Så ja! Den är stor. Den är redig. Kom bak, kom bak, kom bak. Och pressa hela tiden. Och pressa. Oj, oj, oj! En riktig långkuse! Oj! Oh! Va? Ja då! Bam! Snyggt. Yes! Fan, gött då! Yes! Oh. Är du taggad nu eller? Ja. Oh. Vad? Kasta, det är ju bara... Nu kör vi! Nu kör vi! Står ju på knallen här, vet du! Typ 5,5 kilo. Vad ska det vara? 90 centimeter kanske? Ja. Där är kring. Fin och tjock. Nu ska den få gå tillbaka. Där går den. Wow! Jag vet att det inte är min son, jag blir stolt över dig som du vore min son. Vet du det? Tack. Idag har vi testat att fiska grunt och djupt. Vi har fiskat friliggande grynnor. Vi har fiskat fasta grynnor så att säga, ytbrytande stenar. Vi har fiskat stubbas, gräsflak, grunda vikar, ganska djupa vikar. Men de har inte varit på hugget. Så att jag ska säga så här, vi har gjort vårat bästa för att liksom bidra till fisket. Sen har ju gäddorna, de har ju inte riktigt släppat upp sin del av spelet så att säga. Men imorgon, då tar vi dem. Ryck upp dig. Mm. Imorgon tar vi dem, eller hur? Ja. Ja, det är bra. Spotted. Ja. Nu så här på morgonen, det kan innan solen blir riktigt så här vass, så kan det vara bra att köra en Arkansas Shiner också som är lite mer dov i färgerna. Det kan absolut funka med de här riktigt glittriga också. Jag tycker ibland det är svårt att releasa stora gäddor för jag når inte ner till skärten när jag ska släppa i dem. Så jag får liksom skjuta fram dem och då har de hoppats redan. Ja. Och så kan jag inte ta dem runt nacken för de såg jag breda.
Och du målar den här själv? Ja. Och lackat den själv också? Mm. Det är ju värsta proffset. Det var riktigt snyggt. Hur många cykeln? Här, titta vad fint. Ja. Rätt ner bara. Mata! Inte upp. Rätta tiden nu. Den är fan as. Halva går. I fisken. Till fisken. Ja, nu kommer det lätt där nu. Se, den ruttna borta. Nej, sakta. Nej. Dina mothugg, ja. Det var mitt mål att se dina mothugg. Ändå ganska fint. Red Devil, ny färg på Busterjörk. Stark fisk. Det är hugget som är kul alltså. Man känner bara en liten dutt och då klipper man till. Riktigt kul. Ser du vad fet den är? Ja. Släpper den. Bang! Det här är som en liten djuphåla, sen blir det jättegrunt runt omkring. Så ni har världens chans här killar att ta en riktig madam. Det är inte lätt, men det går. Vi lägger våran sista tid här nu innan vi åker. Okej? Okay? Ja. Bra, nu kör vi. Är du ryggen? Ja. Hon har swim. Inte mig då som en gammal gubbe. Va? Jag har inte speciellt kultur. Nej. Har du en som följer efter och twitchar till och stoppar, oftast då bestämmer den sig att ta betet. Så ja, jättebra. Kom igen nu. Jag måste säga att ni är jätteduktiga som ligger i. Det är ni. Ja, men ni är passionerade. Alltså jag har varit ute med så många ungdomar och efter några timmar när det inte nappar, då är det inte kul längre. Men ni kämpar in i det sista. Ja, men det är det som jag tycker är så fantastiskt. Ni vill verkligen ha en fisk här. Ja. Ett kast till var så flyttar vi oss lite neråt. Mm, vi gör det. Där! Nu! Bra! Nu! Ta det lugnt, du ska inte pressa in dem. Du ska bara ta det lite lugnt. Lugnt och fint bara. Lugnt och fint. Ja, och inte pressa den. Pressa den inte så hårt. Och den där är stor. Den där är stor kan jag säga. Den där är en riktigt fin med madam. Ja! Oh, starkaste fisken jag någonsin fått. Är det? Härligt! Titta på den här. Vilken skaplig fyrre, va? Ja, fint. Riktigt bra. Jag tänkte att det kunde vara en tia. Jag säger bara det. Det är bara att mata här nere. De står här. Du ser hur mycket vi har nött här innan den tog. Den. Ser du beten någonstans? Ja, den har tagit det. Den är helt borta. Mm. Jag ser inte ens när den öppnar munnen. Ska jag hjälpa dig då? Nej, vänta. Du krokar loss den. Ja, jag tänkte det. Jag vill gärna göra det när vi är i båten. Har du tång? Det är andra grejer. Akta så du inte får kroken i dig. Har vi tången? Är det här ett bete som du har gjort själv? Ja. Släng ut betet. Alltså, den sög i så hårt! Den här gäddan tog på ett egenbyggt bete. Den bara sög till stenhårt och så kom drillningen. Ja, så vecklar du ut den, så blöter du den och lägger den där bak. Ska jag lägga den i lite vatten? Eller, nej, inte den. Ja, jag brukar slänga ner den i vatten bara så att den är blöt. Hela den då? Ja.
Jag tror du snackar med honom. Kom, simma igenom hoven. 1.03. Ja. Ja, det smalt på en fin gädda på en egenbyggd bete. Det smalt till och den var jättestark. Jag ska släppa i den nu. Okej, nu stack direkt. Jag tycker vi har haft en jättebra dag. Ni kämpar på som gudar alltså. Vad ni är duktiga. Tack. Inga sura miner. Även om det har varit kämpigt så har alla gjort sitt yttersta. Det är riktigt kul. Det är kul för mig också att få vara med och se framtidens storfiskare. Ja. Ja. Riktigt kul. Nils, Leo och Max. Ja, CVC Fishing Team Junior. Jag är riktigt stolt över det.